Vi ska kika på ett koordinatsystem och lite begrepp som hör därtill. Och ett koordinatsystem, det består egentligen av två tallinjer. Vi har en tallinje som går horisontellt på det här hållet. Och den kallas för x-axeln där. Och den som går vertikalt eller lodrätt, den kallas för y-axel. Så tallinjen här, den går från, i detta fallet, från minus 11 upp till 11. Man väljer ibland att bara visa den här delen om man vill ha positiva tal bara. Men det är lite olika. Så de här två, de kallas båda två för koordinataxlar. De skär varandra här på nollvärdet. Och det nollvärdet, det kallas för origo. Så origo, det är där de skär. Där x och y-axel skär varandra, där de korsar varandra. Och man anger då olika punkter så här, som till exempel origo skulle jag kunna sätta ut en punkt här. Jag ska sätta ut några stycken här, jag sätter ut en här och den kallar jag för A. Sen sätter jag ut en till här som jag kallar för B. Jag sätter ut en där, säger vi, som vi kallar för C. Så kan vi ta en som ligger på x-axeln här och sätter den där, som vi kallar för D. Och så kan vi ta en här nere, till exempel där, som vi kallar för E. En på y-axeln, som vi kallar för F. Och så kan vi ta en här nere, som vi kallar för G. Det finns också ett begrepp som kan vara bra att känna till, och det är ordet kvadrant. Och det låter ju som ett kvadrat nästan. Det finns fyra stycken delar här i den här, och det har vi en del här. Och den kallas för den första kvadranten. Så den första ligger i den här delen, och den andra kvadranten, ja, då tittar man, då går man hit. Här är den andra kvadranten, om man vill tala om att punkten C till exempel ligger i den andra kvadranten. A och B ligger i den första. I den tredje kvadranten, man fortsätter så här, moturs, den tredje kvadranten är här och den fjärde är här. Det är inte så ofta man använder de orden, men det kan vara bra att känna till. Och om vi ska tala om var någonstans de här punkterna ligger, så måste vi tala om det med hjälp av x och y-värde. Och man kan tänka att x kommer före y i alfabetet, så man skriver x-värdet och y-värdet efter varandra och sätter dem innan parentes. Det här är ju användbart i våran vardag på ett sätt som vi inte tänker på, men en skärm är ju uppbyggd på det här sättet, så att ska man kunna visa någonting på en mobilskärm, en datorskärm eller så här, då måste man tala om var någonstans ska olika saker visas till exempel. Så den här delen skulle vi kunna ange då att A, då säger man att den har ett x-värde och ett y-värde, och då blir det en koordinat, säger man där. Och då kan vi titta på tallinjen så här, A på x blir den, kommer den ju hit på 1, 2, 3. Så x-värdet är 3 och y-värdet är 4. Så A har koordinaten 3, 4, säger man. Man säger inte 3,4 utan 3, 4, säger man. B, den har vi där, och då ser jag att den är på x-värdet 7. Och y-värdet är bara ett steg upp, det vill säga 1 då. Vi tittar på C som är då i den andra kvadranten. Vi börjar med x-värdet och den ser att den går dit, så det blir 1, 2, 3, 4 steg bak. Och då är den ju negativ där, så den blir minus 4. Går jag uppåt så ser jag att den är på 6, 7. Så minus 4 och 7. D har vi sen, den har vi där. Den får jag gå till vänster på x-axeln, den är på minus 7. Och den ligger direkt på x-axeln här, så, eller förlåt. Jo, den ligger på x-axeln, men den är varken uppåt eller neråt på y-axeln, så då är värdet 0 på y. E, då går vi 5 steg på x-axeln, men de är till vänster, så det blir minus 5. Och på y-axeln så är det på minus 9. F ligger på y-axeln, den ligger 7 steg ner, men på x-axeln har den inte rört sig, så då är den på 0. 0 minus 7. Och den sista, G då, den ligger här.
Och tittar jag på den så ser vi på X är den 7 steg åt höger och den är 6 steg neråt, så då blir det 7 och minus 6. Så på det sättet så har vi då, vi kan ju göra så att vi sätter ut en i mitten här också, H. H är 0 på både X och Y. Och den är bra, kom ihåg då att den kallas origo. Yes. Så sammanfattningsvis, kom ihåg att den här tallinjen på det hållet, den axeln kallar vi för X. Den är på det hållet, den kallar vi för Y. När vi anger koordinater så anger vi X först och Y sen. Och ett tips är att X kommer före Y i alfabetet. Och därför kan man ju också komma ihåg att då anger vi det före här. Yes.